så. Och som sista rikstalare på årets Agida Sverige, den mest efterlängtade mannen i rummet, varsågod. Det är så fint att om man söker bilder på Google med sökbegreppet högsta prioritet så får man ganska snabbt bilder av den här karaktären. Och jag tror att det är ganska lätt att tolka ut att för många människor så är deras barn det viktigaste i livet. Det blir den högsta prioriteten man väl får på. Och som förälder till en dotter så kan jag hålla med om att det var ungefär det som hände i mitt liv. Man fick en ny högsta prioritet. Om ett par månader kommer jag få mitt andra barn. Och då kommer mitt liv förändras, för då har jag helt två saker som har högsta prioritet. Och det här problemet delar jag med ganska många av mina kunder som jag träffar. Jag har ingen aning om jag själv ska hantera det som förälder. Det finns säkert många i publiken som är på stor vana att hantera många barn på det viset. Men jag vet, det bara brukar säga att mina kunder som har det här problemet. Och jag vill inte då ha det till en barn på barn då för er som är på väg att skaffa ett andra. Men förmodligen på ert arbete. Och anledningen till att jag håller det här talet är att jag märker att det finns två stycken verktyg som är lite överanvända för att prioritera. Och det första är retorik, som handlar om att man helt enkelt talar för sin sak, att man så att säga forcerar igenom vad som ska göras eller prioritet tack vare att man är verbalt skicklig. Det andra är magkänslan. Och det finns egentligen ingenting som är direkt dåligt med den här koden. Det kan fungera alldeles utmärkt i vissa sammanhang att använda just retorik och magkänsla för att komma fram till en prioritering. Men det finns en hel del andra tekniker som i vissa fall kan vara väldigt användbara. Och jag tänker presentera ett par av dem. Så det kan vara bra att fundera över vad innebär det att prioritera. Och för att kunna göra den övningen så har jag tagit till mig fyra stycken aktiviteter. Några av er som bara tänker projekt kan jag tänka sig fyra olika projekt. Några som kanske jobbat med kampanjprogram kan tänka sig fyra olika aktiviteter som ni ska välja med att göra. Och den ena är lagkrav, som i ett lätt skimrande rött här. Det är en typ av aktivitet som någon utomstående, typ samhället eller någon lagstiftare har tvingat oss att göra. Om vi inte gör det här så kan vi inte leva vidare verksamheten då, hela eller delen. Lönsamhet, det kan ni se på som att det finns en möjlighet att göra en ny affär ifall vi lyckas göra den här. Gör den här funktionen så kommer någon ny kund komma att vara väldigt attraherad till den här produkten. Vi kommer kunna tjäna nya pengar med. Kvalitet, det handlar i det här fallet om att vi gör någonting som minskar den efterfrågan vi får på grund av fel som vi har gjort. Tänk att kunder ringer upp, klagar på produkt, tvingar det rätta saker. Hey, vi gör någonting med kvaliteten så sen kanske vi får mindre belastning från våra kunder med klagomål. Kostnadseffektivitet då, som den sista. Det är våra interna processer. Hur gör vi? Hur skapar vi värde internt? Vi kanske gör det på ett sätt som kunderna uppskattar men som kostar mycket tid och pengar för oss. Ja, och det som nästan alla organisationer mäktar med, det är att göra en sån hög, medel, låg prioritering. Problemet med det här brukar vara att nästan allting som kommer på bordet är av hög prioritet. Det är nästan ingen som lägger någonting på bordet och säger så här, det här har jag gjort, det har låg prioritet. Och det gör att man ofta har en situation där man har ganska mycket, en stor frihetsgrad. 40% av det som är på bordet är av karaktären hög prioritet. Och då, det kan ju vara helt okej, men då lämnar man ju på något vis det öppet för de som så att säga ska utveckla det här, att välja inom den kategorin. De som har kommit lite längre, de brukar lära sig att ordna. Säga att ja, men det finns kanske hög med låg, men vi har ordnat dem så att ni förstår vilken ordning ska jag beta av den här backloggen eller göra de här projekten. Och det här skulle många säga, ja, det är klart, Måns, du kan kliva ner, vi har lärt oss prioritera, vi gör en ordning. Enligt Scrum så heter det mer att ordna, inte att prioritera. Och i många fall så räcker det här. Men tänk er att ni har flera produktägare som kommer med sin varsin ordnad lista till ett möte och ska göra en samprioritering. Det blir ganska svårt då. Ska man ha blixtlåsmodellen eller måste man använda någonting annat? Kanske man faller tillbaka på magkänsla och retorik mellan de två produktägarna. Så vi kommer in snabbt in på att det finns en elefant i rummet där. Och den elefanten handlar om exakt vad är det som ger hög prioritet. Det vill säga när vi har vår magkänsla och vår retorik, varför kämpar vi så mycket för vissa saker och tycker att andra saker är mindre viktiga? Och den ordning som hade tidigare då, den kanske gav i handen att det är nog det mest kritiska som går först. Herregud, vi måste ha rätt att bedriva verksamheten vidare, annars har vi ingen verksamhet. Det måste verksamhet.
lönsamhet. Vi måste ju tjäna pengar, annars har vi inte heller verksamhet. Alltså näst högst. Men det finns andra sätt att se på den här saken. Exempelvis kan vi titta på vad är det som ger bäst, mest bang for the buck. Det vill säga, hur tar vi hand om den investering vi gör? Vi ser utveckling som en investering. Vi satsar pengar, det finns en kostnad. Vi vill också ha en avkastning till den kostnaden. Och return on investment är en sån tanke. Där man funderar över vad kostar det och hur mycket räknar på tillbaka på det här. Och över vilka tidshorisont. Gör man en sån kalkyl på det man har gjort så kanske man får en helt annan slutsats. Exempelvis så kanske vi märker att ja, men lagkrav det var också en liten sak. Och den gav ett högt värde. Låt den ligga kvar. Och kostnadseffektiviteten det var också en liten investering som gav väldigt mycket igen. Mycket bra återkoppling på det. Så då låter vi den vara två. De andra var kanske stora investeringar som inte gav så mycket. Så låter vi den vara. RUP. Någon som kommer ihåg RUP? Ja, en annan. De hade en annan strategi. Och den byggde på att man måste också värdera risken. Risken i investeringen. Vi tar egentligen inte avstamp i risken, men det gjorde RUP. Sen ska man säga att RUP tog avstamp i en teknisk risk och kanske inte så mycket investeringsrisk. Men det finns någon sorts koppling dem emellan. De sa, kanske lite förvånande, att börja med det som har hög risk och som ger stort värde. Det låter lite märkligt. Man kan tycka att lågt hängande frukt skulle kanske vara lämpligare att börja med. Men de sa det som att det är den biten där du får kanske maximalt lärande. Du får veta mest om, kan vi göra det här? Kan vi genomföra det här projektet? Ja, så de vill alltså börja med det som högt värde och hög risk. Sen sätta det som var högt värde med låg risk. Avsluta med det som var lågt värde, låg risk. Och sen försöka undvika det som var hög risk med lågt värde. Jämfört med return on investment så får man kanske en annan ordning. Och vad skulle det kunna bero på? Jo, risken, det vill säga hur svårt det var. Det var jättesvårt att göra lönsamhetssaken. Tekniskt sett var det något helt nyskapande, en helt ny affär, nya funktioner. Knepigt, ny integration. Då blir det hög prioritering. Samma sak med kvalitet. De andra sakerna var ju små och enkla. Ja, men den här var lite knepig. Ja, låt den också ligga lite högre. Och här vill jag gå in på det här med värde, risk och kostnad. För i Trondheim Investment så kollar man även på kostnad. Det gjorde man ju inte i RUP-exemplet då egentligen. Och jag märker att det är väldigt många som tittar på kostnad. Man gör tidsestimat. Man är väldigt noga med hur stor blir den här investeringen. Men man är väldigt luddig på vilket värde ger investeringen. Och ganska sällan, vet om ni är i en annan situation, men jag hör aldrig någon prata om teknisk risk i förhållande till vad man ska göra. Det behöver inte vara dåligt på något sätt, men jag märker bara att det är underanvänt. Det blir. Och när vi säger att vi ska ta reda på kostnaden, då har vi ett problem. Därför att då belastar vi typiskt leveransorganisationen med ett extra arbete. Det säger att ni måste ta reda på först, vad kostar det att göra det här? Jämför det då med att tala om vilket värde du har. Det går ligger på beställaren. Det är ju inte leveransorganisationen som säger vilket värde det här kommer på. Så det finns liksom en kapacitetsskillnad i vad vi lägger informationsfrågan. Okej. Vi har hos min kund kommit fram till att det med kostnad för tidsestimat det är jättebra om man kommer fram till ett korrekt estimat. Men vi tror att du kan vända på frågan lite grann genom att säga vilken kostnad är man som beställare beredd att bära för den här funktionen. Så man får liksom säga att ja, men jag vill att ni ska röra inom det här häradet. Och det kan vara kanske första året för att kosta sig så många miljoner, andra året för att kosta sig så mycket. Det här ger också information till de som ska lösa uppgiften, för de kan då ta ställning till men vilken sorts lösning skulle kunna passa inom den här ramen. En till variant att kolla på som också är värdefokuserad, det är cost of delay. Och cost of delay kom ju lite grann för några år sedan, för mig i varje fall, i och med Kanban och Lean Talk, att på cost of delay. Och den tar fasta på konsekvenserna, vad som händer om vi inte gör någonting. Och om man tittar på hur cost of delay ser ut så är det ganska viktigt var man är i en tidsaxel. Så den tar liksom avstamp i tidsaxeln, och så plottar man ut var får de här objektiviteterna några konsekvenser. Och då kan det vara så att det är ganska vitt skilt över ett år. Så att ja, men någon sak måste vara gjort kanske om ett år, om ett och ett halvt år, tidigare så är det intressant. Tänk till exempel den här lönsamhetssaken som handlar om en affär som du tar. Den kunden kanske tänker upphandla det här i maj. Ja, men värdet av att få det färdigt tidigare än maj är kanske noll. Värdet att få det färdigt efter maj är också noll.
Det är precis bara den tidpunkten som är intressant. Jämför det då kanske med kvalitet och kostnadseffektivitet, där vi kanske kan få, så fort vi har lämnat ifrån oss det här, den här funktionen, så kanske vi får en återkoppling till det, oavsett var det, vilken annan tid det ligger. Det gör också att man hamnar, oj jävlar, men jag är sist, jag får en sekund till, eller hur? Ah! Det gör att konsekvensen blir att ju längre man kommer mot hit, desto större blir liksom värdet av att titta på de här sakerna. Eller hur? Man blir mer och mer stressad av dem. Okej, tack ska ni ha.